Är vi inte framme snart? Vi har ju precis lättat ankar. Jag behöver vara hemma till måndag i alla fall. Måndag? Vi ska ju vara borta ett helt år! Ja, men jag behöver pipa mig lite tidigare. Jag ska hämta Sten och Barkis på dagis idag. Är du idiot eller? Ha? Han kunde ha sagt att det var så jävla långt då. Ja, jävla gnällig den jävla tiden. Han stod där uppe och tjötade. Jävla tok. Luktar ju mjöl med. Ja, man har inte varit i hornet lite så.